Jag har ju någon bok, jag kan ju, det här tycker jag, Stefan Sundström. Ja, han var här härom sistens faktiskt. Alltså, det är en fantastisk bok där. Den är lätt, den som vill börja odla tomater kan läsa den. Men den är så mycket mer än bara tomatodlingstips, utan det handlar om hur man tillverkar snus till exempel. Bara en sån sak. Tobaksplantor är lätta att odla. Det är ett fint bildmaterial och sen är det också en slags... Alltså han håller på med det här därför att hans liv, och det är också en slags politisk filosofi han har där. Vi ska försöka undvika de stora bolagens makt över trädgårdarna och sådana saker. Antikapitalistisk trädgårdsbok av högsta kvalitet. Mycket bra bok faktiskt. Jag funderar på, Victoria, du...